Det är som taget ur en scen i Frost. I Yangtze-provinsen i norra Kina i Lushanberget ligger Ningbo-grottan. En sevärdhet bestående av istappar, isvattenfall och isstalagmiter. Man tror att grottan formades för 3 miljoner år sedan under en tidig istid. Det finns många liknande grottor i världen, men Ningbo-grottan är speciell av en anledning. Den här grottan är istäckt året runt. Trots att temperaturen kan nå 20 grader utomhus på sommaren blir det aldrig plusgrader inne i grottan. Forskare tror att det beror på att grottan är naturligt kägelformad, vilket håller kvar den kalla luften. Grottan är hundratals meter djup. 100 meter är öppen för allmänheten och är uppdelad på 5 olika nivåer som binds ihop av en labyrint av istrappor, stup och broar. 2005 blev den klassad som nationalpark. Man har satt upp färgade lampor, vilket förstärker storslagenheten i den forntida grottan. Det är verkligen en fascinerande syn.